Välkommen till Åbergs tryckeri i Tomelilla, Österlens glada centrum. Vi är ett fullservice-tryckeri sedan 1921 och här gör vi allt ifrån banderoller, blanketter, mappar, färgfoldrar med mera. På Prepress tar vi fram miljövänliga, kemifria plåtar för tryckningen. I rulloffset kör vi stora upplagor av till exempel manualer och brevpapper. Just nu producerar vi cirka 115 miljoner valsedlar inför höstens val. I arkoffset kör vi kvalitetstryck, broschyrer, tidningar med mera. Här använder vi oss uteslutande av marknadens bästa kvalitet. Innan utleverans kvalitetskontrolleras och packas artiklarna i vårt bokbinderi. Välkomna hit till oss på Åberg i Tomelilla.